blev vi upplockade en timme efter vi hade fått informationen att vi skulle sova på det här stället. Så blev vi istället upplockade av en bärgare som kunde ta oss hela vägen. Eller hela vägen till Fiat-verkstaden. Ja, vilken dag. Det har varit det ena efter det andra. Vi får väl se hur det här slutar. Hur kommer vårt cykelställ där bak då? De har inte så mycket gupp i de här länderna som vi har hemma, så det är lugnt. Det vet vi sedan gammalt. Ja. Det är tur att du är lugn, älskling. Men shit, han är där emellan. Tänk om du kör över honom. Fan vad fort han försvann. Var det bra? Då har vi åkt med bärgningsbil, somnade lite på vägen, det tog väl en halvtimme, 40 minuter. Så nu ska vi sova här utanför och nu är klockan 2 på natten och de öppnar 07.30 imorgon. Hur känns det? Ja, cyklarna sitter ju kvar i alla fall. Ja, det var lite läskigt här när han körde upp oss. Här har vi han som skjutsar oss. Så, då har vi sovit en natt här utanför. I regn och rusk och blåst. Tommy gick in för att prata med dem nu. Och se vad vi ska göra. Vi har sovit här på våra madrasser ifrån soffan. Jäkligt trångt. Det är vi inte vana vid. Nu vet jag inte riktigt. Han åkte iväg med en av grabbarna någonstans. Ja, kallt är det. Det är 7 grader ute enligt biltemperaturen. Det är nog ungefär lika många grader här inne. Men vi hoppas verkligen på att de kan få igång vår bordel igen. Så vi kan fortsätta köra. Ja, vad sa de? Nej, det var ingen där. Nej. Det stod att det skulle öppna 7.30 men de var inte vakna än. Manjana i det här landet också. Ja, nej, men lördagar det hände ju ingenting då. Det gick inte upp tidigt. Nej, men det var att vänta. Eller, han pratade ju bara franska så jag fattade inte vad han sa. Men det var där han ringde chefen och så bara, vi testar om en timme. Jag har ingen aning faktiskt. Ingenting. Men om jag tänkte 8.30 tänker jag att vi går bort dit. Sitter vi här och väntar in alla samtal och grejer från försäkringsbolaget. Fiat-verkstaden till vänster som inte har öppet för oss förrän på måndag. Idag är lördag. Och så har vi SOS Alarm eller de som skjutsade oss hit eller bärgade oss hit till höger. Och nu kom det in en snöstormsoväder. Och du läste någonting, vindbyar och grejer. Ja, vindstyrka mellan 65 och 90 km i timmen. Även thunderstorms, vad heter det? Ja, blixtar och dunder, stormar. Ja, och då kan det bli ännu högre vindhastigheter. Det kom ju dessutom en blixt och sen en jävla knall. Så, under en kilometer bort skulle jag säga att det var. Ja, nära var det. Så ja, det händer mycket. Men vi har humöret uppe. Nu har vi ju fått hjälp i alla fall. Det vi vill komma in i nu är ju in i Frankrike. Så att vi har nytta av våra
våra PCR-prov. Men ja, vi har ett dygn på oss nu, ungefär. Men klockan 6 är utgångsförbud i Frankrike, så vi måste komma in innan klockan 6 ikväll. Mm. Alternativt efter klockan 06 imorgon. Men vi behöver ju sova någon annanstans än i bilen, för att här är ju svinkallt. Mm. Jag sover i och för sig 6 timmar eller något. Konstant. Du vaknade, du sover inte så himla bra. Nej, jag sov skitdåligt. Men ja, vi hoppas att vi kan få skjuts eller köra själva. Som ni hör så är motorn igång. Vi kan ju starta bilen utan problem. Nu försöker vi ladda lite dator och grejer här. Men, nej, vi får se vad som händer. Frankrike ligger inte så långt bort, så vi tänkte att någon skjuts eller vi får köra själva dit. Men den här stormen säger ju till oss att vi inte ska. Vi kanske borde lyssnat på snöstormen som var i Göteborg och så sa ni ska inte åka någonstans. Alltså, när vi kom in i Tyskland var det inte en tillstymmelse till dåligt väder. Nej. Solen sken och det var liksom... Och sen regnade det lite grann. Ja. Men det var liksom bara smått. Men lite regn, det är ju ingenting. Men nu liksom snö och grejer. Ja, nu är det ju någorlunda. Ja, det är lite snöblandat kan man säga. Ja, nej, vi får se vad som händer. Håll tummarna. Ja, då har vi hittat oss dagens kontor. Vi har en kaffemaskin på kontoret. Det här är inne hos assistanskåren. Så att vi har assistans i form av kaffemaskin, elförsörjning och någonstans att sitta och ha det gött och varmt. Nu väntar vi bara på försäkringsbolaget. De ska återkomma till oss och säga vad vi ska göra. Alltså vi är ju inte så jävla duktiga heller. Vi har hört om en 50 ampere säkring som tydligen går ibland. Och det visar sig på ungefär samma sätt som våran bil har kollapsat liksom. Men har du möjlighet att kontakta något hotell och fixa det åt oss medan vi tar oss dit? Ja, men det låter jättebra. Då hörs vi snart igen. Tack så länge. Tack, hej, hej. Okej, okay. Så vad händer? Okej. Okay. Nya bud. De har inte öppet idag imorgon, men måndag ska verkstaden öppet på den här Fiat-auktoriserade stället. Han kommer mejla till dem så att de förbereder verkstaden inför måndag, vad det är som har hänt. Han kommer också se till att det bokas ett hotell till och med måndag. Och så får vi se vad de säger då. Supertrevlig kille på försäkringsbolaget. Det tackar vi för i den här situationen. För det är lite halvjobbigt det här. Så och det här stället ligger alltså i Frankrike. I närmaste stad inne i Frankrike. Så vi kommer in i Frankrike innan PCR-test-grejen löper ut. Så. Och innan utgångsförbudet klockan 6. Men det är ju lugnt nu. Men... Men då packar vi ihop här och så börjar vi köra då. Jajamän. Gött. Ja, så startar vi motorn och så kommer en hagelstorm. Det är någonting med att det känns som att vi inte ska lyckas med den här resan. Det känns som att det är någon som försöker säga oss något. Vi har bara inte kommit på vad ännu. Efter 1,2 kilometer, ta av. Här är ju... Men det var ju precis det här jag efterfrågade dig. Okay, ja. Nej, att man kan tanka från båda håll. Ah, just det. Ja, det är smart. 1,167 euro per liter. Då har vi kommit in i Frankrike och det är strålande solsken, varmt och skönt, 8 grader.
och vi ska uppsöka nästa Fiat-verkstad istället. Men nu har vi kommit in i landet utan problem. Det var ingen passkontroll, ingen PCR-kontroll. Jag vet inte om man får säga det egentligen, men så var det. Det är som det brukar vara, man bara kör rakt igenom informationen om att man byter land. Och så, nu ska vi stanna här i Thionville. Eller Thionville, som as they speak in this country. Det som känns nu är ju att vi borde ju bara bränna på vidare så långt vi kommer i Frankrike idag. Men vi måste ju få bilen fixad också. Nu håller de på att lösa hotellrum till oss också i Thionville. Så vi hoppas att det löser sig och att vi får sova gott i natt. Kanske ta en vanlig dusch. Nu är det faktiskt bara en gränskontroll kvar innan vi är i Spanien. Även fast den ligger väldigt, väldigt långt bort. Och många dagar kvar. Men den som lever får se. Ja, vi tankade ju innan vi åkte från Luxemburg. Det kostade 1,167 euro litern. Och nu när vi kom in i Frankrike, första stan här, så sa de, eller så stod det, vad stod det nu då? 1567. 1,567 liter milen. Så det ökar ju snabbt. Sänk höger. Ja. Alltså det var, är ju väldigt stor skillnad på priset i Luxemburg och priset i Frankrike. Men nu har vi nått Fiat-verkstaden. Eller ja, Kia-verkstaden står det här. Ja, men det är Fiat också. Nu är Tommy inne och ska prata mer om på bilfirman. Verkstaden är inte öppen, men bilfirman som är här är öppen. Så han ska gå in och kolla hur vi kan göra. Vi väntar fortfarande på att få bekräftelse om hotell. Och hoppas på att kunna ställa bilen här innanför stängslet i natt. Så, då har Tommy kommit tillbaka. Det visade sig att nej, den här verkstaden var inte rätt för oss, sa han, säljaren där inne. De har inga, alltså de kan inte hjälpa oss när vi kommer med en husbil. Så nu har vi fått en ny adress. Jag har fått ringa så att de bokar in ett nytt hotell i en ny stad som heter Metz. Så dit försöker vi åka och se vad som händer där. New York Metz! Ja, då är Tommy inne på ställe nummer 2. Fiat Professional i Metz i Frankrike. Nu får vi se om vi har kommit rätt den här gången. Annars vet jag inte riktigt var vi ska ta vägen. Vem vet, vi kanske hamnar i Spanien innan vi har fått det här fixat i alla fall. Tredje gången gillt hoppas vi. Nu står vi utanför en husbilsförsäljare. CLC i Metz. Tommy in och pratar mer om. Nu känner vi oss lite mer hemma när vi ser att det åtminstone är husbilar här. Här inne har de dessutom tömning. Det ser ut som att det finns el och vatten. Kan vara bra att veta. Just nu har vi inte ens tillgång till vatten i vår bil då inte ens, alltså ingenting funkar ju. Då har vi varit i den vackra staden Metz. Inte för att vi såg så mycket av den, men där besökte vi då Fiat verkstad. Och de kunde inte hjälpa oss förrän på måndag. Så de sa bara, kom tillbaka på måndag. Det var bara en säljare där som mest pratade franska. Inte för att jag kan franska, men hans engelska var lite knapphändig. Men den var bättre än min franska. Då tänkte vi, ja men då kör vi till ett annat ställe här än husbilsåterförsäljare. De var väldigt fullbokade för nu börjar säsongen, sa de också. Så att det är lite ont om tider. Men idag är det lördag då. Och nu var det ingen mekaniker där. Då sa de, ja men på torsdag kan vi klämma in dig klockan 2, en timme. Då kan vi analysera problemet. Och det kändes ju lite långt bort.
På torsdag är vi i Spanien, tänker jag. Kanske inte. Men bilen funkar ju. Och vi har pratat med försäkringsbolaget och de tyckte det var helt okej om vi kör vidare. Så att nu kör vi vidare mot Spanien. Ja, då har vi stannat för natten. Klockan är nu strax efter 6:30. Och klockan 6 blev det ju utegångsförbud i Frankrike. Och, men vi ser fortfarande bilar som kör på motorvägen här utanför. Men alla lastbilar står ju parkerade runt omkring oss. Och vi tänkte att här är det bra. Det är en strålkastare precis bredvid oss också. Så ja, vi får hoppas på att det här funkar. Men då får vi sova i bilen igen, i natt igen. Hur känns det? Ja, det känns väl sådär. Men vad fan, det är bara att göra. Vi försökte leta hotell, men det är inte lätt att klämma in den här bilen på en parkering någonstans vid ett hotell när man är 9:20 långa liksom. Och Frankrike är ju, alla städer är ju miniformat. Vi var inne och svängde i en liten stad, Nancy. Nancy. Nancy, det amerikanska staden Nancy. Så där var vi och svängde och körde på en, bara en raksträcka egentligen, rakt genom hela Nancy och ut på andra sidan för att det blev alldeles för trångt. Ja, vi ville inte ens svänga in på någon tvärgata för det... Man visste inte vilken tvärgata som skulle klara av oss. Nej, så vi har fortsatt neråt söderut och ja, vi har passerat, ja, jag vet inte vilken som kommer först nu, men Metz har vi åkt förbi och är iväg och igenom. Och nu har vi då... Oj. Vad var det vi hamnade nu då? Ja, vad gör vi nu? Jag vet inte. På en mack. På en mack längs med motorvägen, så den ligger precis här. Så har vi pratat med försäkringsbolaget och rapporterat läget. Ja. Och sa att till dem, eftersom bilen funkar så tyckte de också att det var en bra idé att... köra vidare mot Spanien. Köra vidare. Ja. Så vi kommer in i Spanien och då kan vi liksom slappna av, för då har vi passerat pandemiproblemet. Alla gränser. Exakt. Mm. Och, ja, nej, så det blir och bara... hoppas på att det är lättare att få hjälp i Spanien. Ja, det... om inte annat kan vi i alla fall stå still där i 2 veckor. Ja. För då har vi liksom rest klart på ett sätt. Vi är inne i det landet och då är vi inne i deras coronapandemi. Ja. Istället. Och vi har ju förhoppningsvis inte med oss någonting nu då. Men vi har ju ett godkänt PCR-prov, eller underkänt. Vi fick ju negativt på det. Ja, det var så jävla negativt det där provet. Du var ju det. Det är ju jävla typiskt. Ja. Vi kör härifrån fort som ögat. Nej, så vi kommer imorgon bitti då gå upp vid 6. Så vi kanske går upp lite tidigare och smygstarta lite. Nej. Jag tänkte jag skulle hinna köpa en kaffe där inne när de öppnar vid 6. Ja, okej. Okay. Nej, men vi kör vid 6. Vi vill ju inte bryta mot det här utegångsförbudet som det visar sig att många andra gör här. Men är man svensk så är man. Men då kör vi klockan 6 och vi har tittat på att till Figueres, som ligger precis innanför gränsen i Spanien, dit är det 10 timmar och 15 minuter enligt vår GPS som stämmer ganska bra. Den vet ju hur fort vi kör och sånt. Så förhoppningsvis kommer vi vidare dit. Mm. Så nu slår vi läger här. Nu börjar det bli lite kallt, så nu får vi starta bilen igen. Mm. Dra för kanske också. Ja, det får vi göra. Mm. Allt vi kan för att hålla värmen. Mm. Mm. Så ja, det var väl dagens uppdatering. Så får vi se vad som händer imorgon söndag. Jag hade ju tänkt att jobba på måndag också. Så det får vi se. Om vi kan stå still. Om jag kan köra lite, jobba lite. Ja. Det är ändå det är vardag på måndag. Ja, men bara vi kommer in i Spanien så kan jag slappna av på ett helt annat sätt. Mm. Det känns som att spanjorerna kan man lita på. Och de kan man få hjälp av. Och en rolig grej, försäkringsbolaget han vi snackade med,
Nu har vi inte nämnt vilket försäkringsbolag och det tänker vi nog inte göra, va? Nej, för att det får vi. Man får fråga. Ja, så kanske vi berättar kanske. I privat eller något, jag vet inte. Hur som helst, försäkringsbolagskillen som jag pratat med, han sitter ju nere i Spanien, den rackan. Så vi får ju åka förbi och säga hej. Ja, det är nästan bud på det. Så mycket som han har försökt att hjälpa oss. Ja. Ja, så det, han var en trevlig prick. Så vi, men vi återkommer i ärendet om alltihop. Tack för att ni följer med oss. Det är väldigt annorlunda resa för oss det här. Vi har åkt ut flera gånger, två gånger tidigare ute i Europa. Det var ju, med vår förra bil. Ja, det var 2019. Mm. Inte alls sådana här problem då. Så det här är litet... tredje gången gilt och då ska det bli lite problem. Och samtidigt då hela den här corona-historien. Ja, jag hoppas bara att hunden mår bra när vi kommer. Ja. Att hunden lever när vi kommer. Det är... Ja. Ja. Nej, det... Ja. Det hoppas vi verkligen. Mm. Ja, nej, nu får vi sätta igång bilen. Så ses vi i nästa video. Tack för alla gilla-markeringar och kommentera gärna. Vi svarar på alltihop så fort vi bara kan. Förutom när vi kör, då är det lite svårare att svara. Men som ni gillar kanalen så följ oss. Det är jättekul med massa följare. Kul att se så många som har... vill följa oss i vårat hemska äventyr. Men det ska sluta regna en dag här och då blir det varm sommarsol ifrån Spanien. Hoppas det vi. Det blir bättre. Det blir det bättre. Kan inte bli sämre. Jo, om hela motorn rasar och typ hela bilen går sönder. Ja. Men den oturen hoppas jag verkligen inte att vi har. Nej. Nu är det ju maten som går sönder. Ja, maten blir förstörd i kylen. Men man kan ju laga mat, så det är nog lugnt. Vi får be dem fixa det sen. Laga mat. Kruxet är ju, vi kan inte laga på gasolen för att vi får inte igång gasolen. Vi kan inte laga på våran elplatta, för vi får ju ingen el till bilen. Vi får inget vatten i kranarna för att 12 volten och pumpen funkar inte. Ingenting funkar. Vi kan inte göra något. Och jag som hade förberett så mycket mat för att slippa gå och handla på vägen. Mm. Men vi äter det, så får vi se hur det går. Ja. Tack så mycket. Vi ses. Tack. Hej.